Från topp till tå är fönstren helt täckta av svarta sopsäckar och blå. Så att man inte ska kunna se in. En liten övervakningskamera är uppsatt utanför. En liten röd lampa blinkar ibland till. Mannen från affären mittemot går förbi och nervöst frågar om den. Jag sa till honom att inte oroa sig, allting är fake. Den amerikanska flaggan. Fastighetsägaren ringde och frågade om det verkligen var vi som hade tagit över. Och varför har vi amerikansk flagga? Han bara röstade ner den för han var rädd att rutan skulle bli smashad. Det hände inte. Ingen kunde ju veta om den var uppsatt åt fel håll med flit eller av misstag. Den lilla lappen där nere på vänster sida är som att det är någon de vill kommunicera med som ska kontakta dem. Polisen körde förbi ett par gånger och sakta in. En gång stannade de och ringde till Afghanistan.